Ja, vi har kommit fram till Flamingokvintettens 30-årsjubileum här på Generalen i Göteborg. Lördag den 24 mars 1990. Idag Hasse, även kallad Proppen Karlsson. Sen så skulle de ha en trumslagare. Och det var en kille som slog trumma på alla dassdörrarna nere i kyrkskolan i Partille. För det ekar så gött det nere på dass, va? Nämligen Bjarne Bibben Lundqvist. Och sen hade vi en kille ifrån Seve då, det låg ju en bit ifrån, va? Men det var ganska nära ändå. Kalle Saxofon Nilsson! Ja, tack Dennis. Vi har fått upp originalgänget, original Flamingo. Laguppställningen ifrån 1960, exakt. Men det tog ett par år innan ni gjorde första skivan. Ja, det tog 62 år. Inte 62 år. Det var nej. Hörde du frågan? Jag tar den igen. Det tog ett par år innan ni gjorde första skivan. Jag ska inte försöka köra med mig nu. Men i alla fall, 1962 så spelar vi in en hel låt som vi ska öppna hela grejen nu. Ja, det var nämligen. Ja, då säger jag det.
Elefantkvist i B-dur. Varsågod, Bagga. 1, 2, 3, 4. Thank you.
säger. Det är så sällan man ser det, säger han. Han pratar om det hela tiden. Ja, jag försöker skjuta den kvällen. Då ser du då våra, liksom, våra orkestens lilla låt. Det är du som har skrivit alla succéerna. Ja, succéer kanske lite väl starkt. Ja, jag har skrivit en av alla låtar. Okej. Flamingo Quintet. Det är ju bra. Vad man kan konstatera när jag står och tittar på det är att ni har inga lutspel och noter och sånt där, utan ni spelar från hjärtat. Ja, det skulle ha haft noter och prova i dem. Ja. Då har vi väl klarat av det statistiska. Jag tror att publiken är med också. De snubblar väldigt mycket tycker jag där ute. Ja. Nu ska vi gå på nästa dans och nu blir det fart igen, va? Tror jag. Ja, nu så ska vi kalla in sax-sektionen. För att vi ska få lite tryck framme. Ja. Och teknikerna, de får ju vara med nere i bussen där nu så de inte får öronsprång. För att då har vi fått fram fyra sexar på scenen. Det är väl sexigt. Och vi ska höra på något annat än. Vilken dålig, där var det. Koncentrera dig på basen. Du blir kubi. Och sen kommer Kimmy. Klarar det mycket bättre. 1, 2, 3, 1, 1.